rankarna så. Och knattarna med så smarta knattarna. Med som är hej barn och barnbarn. Det är så här, det här är det tredje avsnittet för år med Bollibumpa. Eller för mer adult, de blev de vuxna, boll i rumpan. Men alltså jag ska berätta lite liksom vad som händer idag. Raymond, du ska komma in om 20 sekunder ungefär. Så. Ja. Men 20 sekunder. Är det här ska vara? Precis, precis. Förstår. Ja. 20 sekunder. Men du kan stå där så det gör inte. Så. Ja, som ni ser så ska vi ha Raymond på besök. Ja, och vi ska titta på lite, ritningar. Eller ritningar, jag har varit i byggbranschen för länge. Alltså vi ska titta på lite teckningar som barnen har skickat till oss. Och sen så såklart veckans bästa, Kalle Anka. Jag kommer in nu. 5 sekunder. Okej. Okay. Och sen så ska vi leka lite lekar. Och sen ska vi titta på en liten försmak för nästa säsong. Handsken blå, kolanburk och lampan lys. Ja, det är så här att vi har Raymond på besök idag. Hej Raymond, kul att träffas igen. Hej. Slår du ner? Jag är glad. Men det är glad efter allt som har hänt. Nej. Ja. Okej, okay. Det är bra. Men alltså, eftersom att du är så glad idag, Raymond, så ska du få visa dagens teckning. Ja. Oh. Vill du det? Ja. Ja. Då har vi den här. Jättegärna. Den kommer, ja du får visa. Visa oj. Barna. Oj, oj, oj. Vem är det ifrån då? Ah, han var rolig. Det är en bild. Jan Pubiskrull. Ja, precis. Jan Ove Pubiskrull. Nu är det en avbild på mig. Precis. Ja, det är därför han kallas Raymond Klåfinger. Precis, precis. Ja, nu ska vi då berätta lite om den nya Kalle Anka-tidningen som är väldigt exig. Ja, jag vet att jag är lite... Mycket must. Nygodsberoende. Mycket must. Nu, så här. Här är nya Kalle. Jag kunde inte undvika läsaren i morse att han hade kommit ut. Kalle Anka och Company. Och så, man fick med ett skämtfinger. Alltså, mitt tänker ut så här. Så. Mitt lite korvigt så där. Inte så kul, men... Kan bli något. Känn. Oj. Det som är lite extra och sådär och lite veckans skratt. Ska vi läsa veckans skratt för barnen? Veckans skratt. Okay. Vad är det för likhet mellan tandläkare och en brandman? Va? Vet du det? Det brinner i munnen när man har ont. Nej, så här. Båda rycker ut. Men den ena tänder och den andra släcker. Rolig. Riktigt rolig. Och sen så kan man se lite tips och tricks. Och det här, den ska visa. Sidan 32. 25, 33, 32. Nu ska jag visa en grej här. Morgonstund har skoj på gång. Så här, hos familjen Anka. Var är han då? Nej. Nu tycker jag vi struntar den här gamla blaskan och slänger upp sidan och tar en liten läskdryp. Jag brukar göra så här, kolla. Folk bläddrar och gör så. Oj! Svämma över. Snacka om skumt! Ja, folk brukar slicka så biter de tider här. Men det är liksom, jag gör bara, liksom, gör så här. Bläddrar på alla sidor, så behöver du inte flicka med. Fast, börja också! Det är ett jättebra knep som Raymond visar här. Liten överraskning för oss alla. Nej! Jo. Så här. Vi ska liksom visa kolanburk och lampan lys och handsken blå. Vilken vill du ha? Ja, vad är de då? Kolanburk. Burk. Lampan lys. Lys. Så, det förstår ju liksom vad... Aha! Vem vill du vara? Svart! Svart! Rackau! Får jag ta två? En! Hej mun. En. Jag är lite fascinerad av den här då. Burk.
Ja. Nu är det så här att... Jag tar lampan. Men nej! Det är lampan, inget annat! Jag har jobbat med det här yrket i 25 år. Jag har inte fått ett enda litet respons. Nu tycker jag vi går härifrån. Vi skippar. Hörru du! Nu ska du lyssna på mig, din jävla flatjävel! Gå ut! Gå härifrån! Gå härifrån! Nu är det här! Ska döda allihopa! Ska... Nej, jag ska ta min yxa och gå över styr. Jag ska gå över styr, ska jag! Ska döda! Allihopa! Här är du, din jävla idiotjävel! Kom hit och tro att du... Jävla programledare för Bullybumpa, det är det värsta man kan göra! Din jävla idiotjävel!